Oh, jag heter Ben Anders, men... Men då var det dem, så ser vi vad de gör. Ja, jag har inte råd med de nya Adoidasen och sådär. Så nej, jag har varit för stor för att köpa Adoidas. Ja, men... Jäkla snåla fan. Jag tror inte jag har råd för den delen heller. Ja, okej, okay, då är det inget. Ja, nej, vi är på samma... Vad heter det? Samma... Vad säger man? Samma... Vi sitter i samma bil. Vi sitter i samma situation. Ja, ja. Men kolla, någon har ställt en häst upp hos mig tydligen. What? Ja, kolla. Just det. En jätteliten häst. Har du fått en häst och nerad? Jag vet inte. Jag kom hit och så var det en häst här och jag bara, okej. Okay. Oh. Jag kan väl ta hästen. Alltså det är inga problem. Hästar är gulliga. Du kraftar. Bra att du kommer. Jag behöver faktiskt din hjälp att testa en grej. Vänta inte. Okej, ja visst. Okej. Okay. Men jag installerar, eller jag har dratt en fiberkabel bort till en klocka bort där vi det är ju chips. Okej. Okay. Jag tänker, kan du bara springa bort dit och se om det faktiskt funkar? Ja visst. Jag drar dit. Härligt, härligt. Hitåt. Hur länge ska jag vänta? Ja, jag hör den. Då springer vi tillbaks. Vänta, sprang han inte med nu eller? Gold key. Han sprang inte med nu. Gold key. Ah, där var det. Ja, tjena. Tja, jag hörde klockan. Ja, ah, funkar den? Ja. Ja, ah, härligt. Nice, nice. Ja, men gött alltså. Nu kan du höra när det blir möte också. Ja. Det kan underlätta. Slipp alla hämta mig hela tiden. Ja, men exakt. Ja, ja. Här får du ett ägg som belöning. Ja, ah, man tackar. Det ska användas väl. Ja. Jag har ingen aning riktigt vad vi... Vad händer idag egentligen? Vi måste... Jag tycker vi drar lite till folk så får vi se vad folk hittar på. Vad så där är fake! Vad fan är... Har du... Vad också? Du ska säga att det är fake! Oj jävlar! Fan, det gav mig blåmärke allting. Har du förminskat ögonen också? Ja, det kanske jag har. Jag vet inte. Det gör det. Sätta, om jag tar av mig mina glasögon. Upp. Vad är det där går fan inte för det? Jag sa bara till Kia att jag vill att min kropp ska kunna imponera på 100% av brudarna. Ja. Fan, hur mycket för den operationen? Man vill ha lite då. Jag vill också ha den operationen. Hur mycket? Jag tror jag och Chips får diskutera om priser igen. För jag tror vi behöver höja priserna. Nej. Jag har en diamant för det här. Och plus är det inte nog med det. Jag har också Adoidas på mig. Ja. Oh, jävlar, det märktes inte ens. Men nu... Nej, med tanke på hur jag ser ut annars så liksom märktes inte då simpla Adoidas liksom. Greenwood, du ska få... Ska du imponera på allt? Ja, men det här är bra. Ifall det kommer något krig igen så kastar vi Max in i frontline. Starka Max, så han är först fram. Ja, för jag har verkligen tränat för att komma upp till den här punkten. Ja. Jag bara gick in i liksom omklädningsoperationsrum. Jag har ju ett rykten om en fight club som var precis bit liksom. Lycka till. Åh, jävlar. Han var inte sugen. Hade han tidigare fight, han bara stackat. Jag bara gick bak här en liten stund och sen fram och så var han ner plötsligt iväg. Kia, 5 diamanter för operationen. Jag och Chips kommer höja priserna för nu, det här. Nu, jag betalar innan det höjer priserna fort. Nej, vi tar. Ja, jag med. Jag betalar nu. Jag redan betalar. Alla kommer ju gå runt och se likadana. Oh, hey. Jag blev lite yr efter operationen så jag svimmar lite grann.
Ja, men det är en bra grej. Då vet man att det har funkat. Att man svimmar efteråt. Vi alla borde beställa den här operationen och så borde vi alla gå runt som muskelknuttar. Ja, du är en kant med massa muskler. Slime med sexpack! Du, kan man inte operera in hår på hans huvud liksom? Hur fan hade det sett ut? Man kommer ju se så här håret sluta in i huvudet. Vad fan har genomskinligt huvud idag? Hur mycket kostar hår? Snyggt hår som Emil har. Shit, vad tog du för hår? Vad jag tog för hår? Eller vad jag har? Jag kommer inte ihåg. Jag tror det var 3. Jag får med det var typ 2 eller 3. Det tror jag. Tre, jag tror också det var 3. Mm-hmm. Men vi tar... Kan vi tala i slimebollar? Nej. Alltså, det är alltid det här. Vi kan ta beställningen när Grimwolf är färdig. För vi väntar faktiskt på Grimwolf just nu. Mm-hmm. Har han också köpt någonting? En massa kläder. Han har beställt en hel makeup. Vem kläder? Hur fan, ska vi compita och andra en fel makeover liksom? What the fuck? Snyggaste killen i stan. Ja, ja, exakt. Kolla här. Jag visar upp mina muskler, jag vet inte hur mycket bättre jag kan göra. Jag kan göra såhär. Åh jävlar. Vänta, kan man inte blockera mig? Nej, man kan inte blockera mig så väl. Testa slå hips en gång så jag ont. Va? Slå dig. Nej, du kan inte vara där inne. Nej, wow. Hips, du får inte vara här inne. Ja, jag fick en speed. Medan du opererade sprang alla in i omklädningsrummet där du opererade. Va? Vad fan? Kommer fast damm och sånt in. Ja, det är jättesketch att de opererar i en klädbutik. Det är sketch att ni springer in i rummet. Ja, det är med resultat som detta så ska er fan inte sketcha. Nej, jag försöker. Jättefina resultat. Kom, Greenwolf är färdig. Vänta, Greenwolf är färdig nu, Matte. Nej, men du får inte gå in! Vänta, vad som händer? Han kan vara naken. Ja. Greenwolf är färdig med sina kläder. Nope. Nej. Alltså, kan du? Vänta, han sitter fast. Hey, vänta, jag måste... Så. Aj, vad fan. Aj, vad fan. Kom, där är jävla lava av mig. Så, nu. Kan alla vara tysta? Wow. Du måste ha på yttersta laget, Greenwolf. Jag skulle inte ha en nördigaste dräkt. Hur har du dina brallor? Dina brallor är fan ovanför naveln. Du vet inte vart hans navel ligger. Det ser ut som en liten farmpojke som är precis lämna farmen. Det är ju fint. Oh my god. Byxorna går inte ner hela vägen! Varför? Jag ser fan... Hängslarna är för små, så brallorna går inte ner hela vägen. Hur mycket kostar musklerna? Fan. Ja, om du vill ha pottbrillar som är dålig och muskler så kan du ta det för 10 diamanter. 16 är allt jag har. Skor ingår också. Om jag köper muskler också så kommer jag bara 6 diamanter kvar. Låt som att du behöver gå högre ut. Hallå, Kanto. Om du fixar frilla, muskler och skor, så blir det fortfarande bara 10 diamant. Ja. Och byxor går upp och ingår i det. Och nya briller. Funkar också. Okej, fan. Kan vi inte få halvkassa muskler också så betalar jag 9 diamanter? Jo. Okej, vad vill du beställa då? Hår, muskler, dojor. Vad vill du ha för dojer? Vad har ni för dojer? Eller vad har ni beställt? Jag är Guggi. Vad är du då? Jag vet inte. Nice.
Ja, ah, just det. Ah. Ah, jag vill också ha nice skor. Okej. Något sånt, kanske. Jag har inte snackat med Kia om det, men... Nej, men det låter bra. Kant och svimma. Kan jag betala den där diamanten för jag kan inte så rosa? Vad sa du? Kan jag betala den där diamanten för jag kan inte så rosa? Snabbt innan jag vaknar. Vad säger du? Kan jag betala den här diamanten för jag kan inte hår rosa? Det är knallrosa. Let's go. Ingen säger någonting. Jag tänker inte säga någonting. Välkommen tillbaka. Välkommen, välkommen. Kan inte uppleva det? Jag trodde det var Kantos som sa välkommen, välkommen. Jag är förvirrad. Jag bara, det där är inte hans röst. Jag kommer snart. Jag måste leka nice matte. Eller? Ja. Jag orkar inte skönt. Nu är alla beställningar färdiga. Jag kan inte kolla på någonting. Perfekt. Tack så mycket. Varsågod. Tack så mycket. Hur länge är beräknad tiden? Okej, okay, jag behöver lite matte. Okej, vad... vad ska jag göra nu? Jag... Nej, vad är Hej! Tjenis. Tjena, tjena. Från borgmästaren. Oh, diamant och sånt. Tror du han märker? Är det gratis? Ja, det är bara att ta. Han har inte tagit det. Står ju från bergmästaren liksom. Så. Ja, från bergmästaren också. Bergmästaren. Han berger. Varför? Mästaren på bergning. Eller ha, det är lådan för den här farmen. Fett. Va? Kraftan din jäkel. Vad vill du? Bam! Nej! Nej! Ta det lugnt. Hur går det med ditt hus då? Vill du ha en showcase eller? Ja. Det där. Jävlar, du har kört bucket. Någon snodde min. Så jag ökade fel där igen. Åh jävlar, här bor du och sånt. Ja, här. Ska vara stila. Oh, tre diamanter. Jaja. Tänkte jag, du har redan köpt en synkad... Nej, jag fick en gratis av Golki. Fick du? Bara för att jag var ny. Jaha. Ja, men det... Okej, okej. Lite mat här. Jag vill inte betala för den, så... Jaha. Du försökte dra ner Marcus jobb, liksom. Jaja. Det är bra, det är bra. Det gillar vi. Så vad håller ni på nu då? Vad sa du? Vad håller ni på nu då? Nej, ingenting. Jag väntar på Marcus. Jag har ju en beställning jag lagt. Jag måste ha blocks alltså. Jag har försökt leta efter Marcus också. Jag vet inte ens, har ni ett jobb i den här staden? För jag skulle behöva pengar. Jag har ett jobb. Okej. Okay. Vad jobbar du? Up for it liksom. Ja, Edmundsson. Det är ett jobbigt jobb, men det är väldigt mycket bra betalt. Okej. Okay. Vad gör man på jobb? Ja, alltså, det är olika. Beror på vad det är för jobb som kommer upp liksom. Okej. Okay. Kan vara så att vi har liksom in the past haft lite problem med polisen och så, men ja. Det börjar bättra sig liksom. Okej. Okay. Vad är jobbet då? Ska jag ta ut polisen eller vad menar du? Vi stänger dörren för det här. Ja. Jag har ett jobb till dig, Kraften. Okej. Okay. Som du kan tjäna jättemycket diamanter på. Jaha, okej. Okay. Kanske till och med den rikaste personen på servern. Okej. Okay. Jag vill att du... Det enda du behöver tänka på just nu, det är infiltrera polisen. Att bli en polis. Och sen kan jag göra ett jobb därifrån. Okej, så jag ska bli polis? Ja. Okej. Gör ett trustworthy med Kia. Okej. Och, men jag ska inte vara polis egentligen då, utan jag... Nej, du jobbar för mig. Okej. Det låter lockande. Ja. Hur mycket pratar vi om?
du får vi se. Du får ingen... vad säger man? Du får inte pengar, alltså en lön så liksom. Rullande lön, utan du får lön efter jobb och sånt. Men jobben kan vara väldigt bra liksom. Mm. Väldigt bra betalt. Okej. Okay. Mm. Jag skulle nog kunna gå med för det. Ja. Så hur blir jag polis på lätta sätt? Det bara... Häng runt med Kia mycket. Umgås okay. med henne. Till slut så kanske... Så kanske du kan ställa frågan. Okej. Okay. Du kanske till och med nu redan kan säga att jag hörde att... Sprayen har blivit utkastad från polisforcen och ni kanske behöver nya poliser liksom. Ja. Och att du känner att du kan ställa upp. Ja. Ja, men det är lätt bra. Ja. Säger vi så, Kraften? Ja. Bra, okej. Okay. Vi tar oss alldeles vid idag. Ja. Ja, ha det bra. Hej. Ja, hej. Jag ska följa med, eller jag ska gå åt ett annat sen. Ja, oh, shit, the awkward moment. Hallå. Jag gillar att du försöker ta en annan väg. jag tar rätt och håller till. Ja, okej, vi tar det. Ja. Du vill inte ha muskler. Kanske inte muskler, men jag tänkte höra om en annan grej. Vadå? Så jag har hört att Sprain är ju inte polis längre. Mm. Och då blir du själv som polis. Ja. Är det någonting du skulle vilja ha hjälp med? Ja, är hela stan helt kaos? Det kan jag förstå. Folk som vill tjuvlyssna. Promenad. Ja. Jag är trädd. Krama snubben. Ja. Träd, kramar, personer. Det är vad jag är. Bara beter oss normalt. Ja, tja. Där är ni ju. Vi såg inte. Tja. Goldkey. Kalla mig Tobbe Trollkar, för jag har försvunnit. Har du fixat en klocka till min butik? Skulle du ha en klocka i din butik? Ja, för jag hör inte klockan därifrån. Jaha, det har jag inte fixat. Du kan jättegärna fixa det. Jag har någon klocka dock, i frågan. Du kanske är alla från chips annars. Eller jag menar fråga chips. Jag får fråga chips om en klocka i så fall. Det... Du får fråga. Ja. Men det blir bra, va? Ska vi gå härifrån? Jag tror nog det. Snackar ni hemligheter utanför vårt hus här? Nej. Nej, inte. Okej. Okay. Vilka tror om att de är med? Ja, exakt. Var är du sugen på att vara polis? Jag skulle vilja hjälpa till i den här stan. Och polis är väl det bästa sättet att hjälpa till, sånt här. Ja. Polis är också ett jobbigt jobb för folk är dåliga på att lyssna. Det krävs du. Jag antar att man blir anklagad som korrupt också ganska ofta. Ja, hela tiden. Ja. Ja, men det är värt att försöka i alla fall. Du hade kunnat få bli polis. Ja. Du hade behövt poliskläder och det kan jag fixa. Ja. Mm. Det är skoj. Det är gratis. Oh, det är gratis, gillar vi. Mm. Det ingår i yrket att ha kläder. Okej. Okay. Mm. Ja, det låter bra. Får man vapen? Eller inte vapen, men får man polis utrustningen också? Jag har inget sånt. Okej. Okay. Men i framtiden för... Mina chips butik går jättebra. Då kan vi ha råd för bra utrustning i framtiden. Okej. Okay. Mm. Ja. Hur lyckas du arrestera folk utan utrustning?
jag lyckas arrestera folk dödar aldrig mig. Eller de dödar mig ibland, men det är olagligt. Ja, ja det är sånt. Men jag säger bara till om följer med så följer de med. Okej, okay, ja. Det är tydligt. Ja. Ja, ja. Men utrustning fixas i framtiden. Okej. Okay. Då så sätter jag igång direkt som polis eller? Det kan du göra. Vi kan kalla för mig. Det får säga att du är polis, alla vet om det. Okej. Okay. Mm. Ja. Du typ är lärling polis. Ja, precis. Praktikanten. Praktikant. Ja, det kan vi säga. Det blir bättre så.